fanns detta? Svaret är ja. Då övergår vi slutligen till justitieutskottets betänkande nummer 27, unga lagöverträdare. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, kvarhållande av barn. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Linda Westerlund Snecker med flera Socialdemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner kammaren bifallit utskottet. Men Anna Wallentheim, Socialdemokraterna, begär omröstning. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till justitieutskottets förslag i betänkande 27.1 och röstar nej för bifall till reservation 1 av Linda Westerlund Snecker med flera SCVMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Omröstningen avslutad. Svaret är uppenbarligen ja. Och då har vi återigen hamnat i den läget att vi har att vi ska bordlägga då lika röstetal uppkommit i huvudomröstningen ska ärendet i sin helhet bordläggas enligt 11 kapitlet 12 paragrafen riksdagen.